Tja, och Random Beef är tillbaka här med William. Vänta lite. Men va. Så. William där, Emil där och Joel där. Tre gubbar. Tre goa gubbar. Gubbar. Tre goa gubbar. Joel? Nej. Men alltså, vi kan inte prata mitt i filmen. Jo, det kan vi. Gud, vad med Bowser var med Soffs. Vill du ha Diamond Armor? Ja, tack. Ska vi se. Fina grejer ska det vara. Fint ska det vara. Är du Robert King? Random Beef. Ja, Random Beef, förlåt. Vill du ha ett skärpa tre svärd i dia? Oh ja! Fan, det ligger och sludde. Alltså, det ligger och sludde. Är hans bas. Har du sett Tom här? Nej, det har jag inte. Ja. Jo, ja. Vakt, Random Beef. Vise kung. Vad står det? Vakt, Random Beef 12. Mm. jag är också vakt. Yay! William, vi går upp på skyttet. Bara för att du är ny här, Random. Ja. Så ska du få en present. En present! Åh, guldäpple! Jag är dit. Hörrni? Hörrni? Är jag med eran klan? Om ni får 15 guld så får jag lite guldäpplen. Vanliga guldäpplen. För 15 guld. Saker, mat. Inte för... vad ska vi göra till exempel? Nej, William, inte för guld. Det är tomtegrisen är inne och sen är det bara vi. Tomtegrisen. Han vet ju det, ja. Tomtegrisen. Det är inte mitt spel att han heter jag det, jag bara gå och hämta lite chips. Jaha. Chippy, ja. Jag ska bara hämta lite chips. Vänta, sluta skifta. Vad heter det? Gör så här. Så. Kolla uppåt. Och fy, man ser ditt huvud sticka fram där. Man ser huvudena sticka fram. Jätteäckligt. Kolla på JPG. Ja. Man ser huvudet sticka fram där. Och fy, vad äckligt. Jag vet. Konstigt. Nej, alltså... sluta. Jag är faktiskt vakt här. Jag vet, vi kan inte slå. Nu kommer någon att prassla lite. Alltså, vad ska vi göra ens? Alltså, Vad är utgången någonstans? Det är uppe i luften det här. Är det? Ja. Nu måste jag kolla lite. Jag kollar i det här hörnet. Vilket hörn? Wow, är det vatten här under? Nej. Vart är du? Här nere. alltså, det laggar för mig. Det är läskigt. Hur kommer vi ner? Vänta. Jag håller på och grejer med det. Vad hände? Hallå? Vad hände?
Ja, vad hände? Lite tekniska problem. Så, nu ringer jag. Vad hände? Jag vet inte. Vänta, jag ringer. Hallå? Ja, hej. Vad hände? Jag vet inte. Det var säkert Joel då, för han är inte online. Ja, han var ledare, så han på. Hallå? Hallå? Ja, vänta, hallå, vad är jag? Vad är, vad heter det? Vad hände? Vad är den här sista snubben? William, han vet inte. Han är inne, men... Emil, jag behöver...